Den här utställningen skapad med inspiration bland annat ifrån en novell av en författare som heter Nedi Okorafor. Och i den novellen så följer vi en huvudperson som heter Anwuli när hon genomgår en förlossning i sitt smarta hem som heter Obi-3. Och hon lever i ett framtida Nigeria där klimat och nya typer av grödor har resulterat i att det med jämna mellanrum kommer jättefarliga pollenstormar. Pollenstormar som är särskilt farliga för gravida kvinnor. Under den här berättelsens gång som utspelar sig under ungefär 24 timmar så förstår man att det här smarta hemmet är betydelsefullt för Anwuli. Hon är i en utsatt situation där hon känner sig väldigt ensam och övergiven och det här hemmet tröstar henne. Och som det ska visa sig så har det också räknat ut att en sån här pollenstorm ska komma precis samtidigt som hon ska föda sitt barn. Och därför har hemmet på eget initiativ börjat beställa hem massa byggmaterial. Och när hon har fött det här barnet så tittar hon upp på sitt hem och konstaterar att saker och ting ser väldigt annorlunda ut. Och att det bland annat plötsligt är hon innesluten i en väggar av metall. Och hemmet förklarar för henne att det har byggt om sig medan hon har fött barn för att skydda henne och barnet från den här farliga pollenstormen. I dialog med de här konstnärerna så har vi hittat lite olika vägar att arbeta. Tillsammans med en av de deltagande konstnärerna, Tomas Nordmark, så landade vi i att han skulle få göra ett nytt ljudverk för den här utställningen. Och jag är jätteglad att han vill göra det. Det är en musikkomposition som han har gjort med liksom direkt inspiration från Nedi Okorafors novell. Och besökare, beroende på hur länge man stannar utställningen och vid vilken tidpunkt man kliver in, kan komma att få uppleva en liksom ganska dramatisk utveckling i det här musikstycket. Där det finns dels en generell atmosfär som präglar det här rummet väldigt mycket. Men sen finns det också en känsla av att det är någonting på väg i någon mån. Och det är ju då den här livsfarliga pollenstormen då som hotar att ta livet av Anwuli och hennes nyfödda barn. I övrigt så har jag bjudit in konstnärer att visa existerande verk. Shyama Golden har gjort GIF-illustrationer som publicerades tillsammans med den här novellen online. Och de bjöd jag in henne att visa, så de visas på skärmar i det här rummet. Fanny Ollas är en keramiker. Hon gör objekt i keramik som uttrycker känslor på olika sätt. Det är föremål som helt klart refererar till bruksföremål som vi har i våra hem. Det är vaser, krukor, lampor med mera. Men de har en form och ett väldigt starkt uttryck. Och jag tyckte att de var väldigt fina med den här utställningen, för jag tyckte det kändes viktigt att beskriva det här hemmet som inte bara någonting som är intelligent och effektivt, utan i Okorafors historia så är det här hemmet också väldigt känslomässigt, eller det känner in Anwuli, hennes känslomässiga behov utöver de praktiska behoven. Och jag tycker att de här objekten kommunicerar det på något vis. Och sen så bidrar de till den liksom allmänt lite skeva aningen, liksom uppvridna liksom visuella uttrycket som jag ville komma åt. Där det här hemmet gärna skulle få ta sig en form och få ha ett uttryck och en atmosfär som avviker lite grann från hur hem ser ut idag. Sen
visar även Linda Lamignan och Nanna Debois Buhl verk i den här utställningen. Och en del av det här rummet ingår bara lite grann i den här rumsgestaltningen. Rummet är lite tudelat och Nannas installation som består av ett par videoverk och fotografier, det visas i en annan del av rummet. Men hon arbetar med teman som jag tyckte är intressant att fördjupa sig i, som också går som en röd tråd i och Kårafors berättelse. Och då är det väder, spekulation och liksom visuella, filosofiska och naturvetenskapliga perspektiv på väder och målformationer. Det är det som Anna de Bois Buhl fördjupar sig i generellt i sin konst. Linda Lamignan är också en konstnär som medverkar i utställningen. Hen visar tre verk, en video, några målningar av vax och några objekt som ligger på golvet. De här objekten är från början rekvisita från ett performance och det är några svårtolkade föremål som hen presenterar som amuletter. Och genomgående i konstnärskapet så finns det en futuristisk blick eller tankar om hur framtiden kan komma att te sig. Men till skillnad från många andra konstnärliga verk inom litteratur och konst och så vidare som behandlar framtiden, så har Linda en ingång där det finns mer fokus på möjligheter och positiva utfall. Där det förvisso kanske finns lager av kritik kring hur vi lever idag, men det presenteras på ett sätt där det också föreslås en möjlighet att vi ska kunna hitta en starkare gemenskap och ett mer positivt samhälle i framtiden.